Jag heter Yrsa Kjärgren och välkomna alla. Rosenmetoden har fått sitt namn efter Marion Rosen som är grundare. Hon var sjukgymnast och utvecklade den här metoden som en förlängning från sjukgymnastiken. Vad gör vi då i den här metoden och vad är det som den skiljer den sig från till exempel från kroppsmassage, vanlig massage? Jo, i kroppsmassage jobbar vi mera med vardagsspänningar, men i rosenmetoden jobbar vi med äldre, gamla spänningar som vi kanske har burit med oss hela livet. Och vi jobbar med muskelspänningar, och muskelspänningar det har alla människor. Och som jag sa tidigare, de här muskelspänningarna är gamla, de kanske vi har haft med oss ända sedan vi föddes. Vi går med uppdragna axlar, kutryggiga, en tung börda bär vi på. Och allt det här som vi gör med våra kroppar när vi kallar på rosenspråk att hålla oss tillsammans, det påverkar vår rörelseapparat, det påverkar andningen. Många går omkring och håller andan hela livet, så det finns inte mycket kroppsutrymme och framför allt ett dåligt livsutrymme. Så med den här metoden har man möjlighet att nå in till sig själv, till sin egen kärna, till sin egen sanning. Så jag tänkte att jag lite skulle demonstrera hur det här går till, och jag ska titta runt här i publiken. Vem jag ska inbjuda. Jag inbjuder dig i blå skjorta. Är det okej? Mm. Varsågod. Kan du klä av dig skjortan och skorna? Okay. Och så får du lägga dig på bänken på mage med huvudet åt det här hållet. Och jag dras till det här partiet. För här ser jag att det är spänt. Jag tittar alltid efter andningen som jag redan har nämnt. Där det inte finns rörelse i kroppen, där finns det alltid spänningar. Känner du dig spänd? Lite. Så i den här metoden är det största verktyget våra händer. Med våra händer går vi in och möter muskelspänningar. För de har glömt att de är spända. Och när de blir påminda, då får de en möjlighet att börja slappna av. Och det är i avslappningen det sker. Och det är absolut ingen massage, utan det är ett möte av de här spända musklerna. Så vi står och väntar, inväntar svar från kroppen. Och det är med våra händer vi visar kroppen vad den gör med sig själv, och jag ser att du har dåligt med utrymme åt sidan. Så nu går jag in med båda mina händer och påminner kroppen om att den håller. Här finns möjlighet till mera utrymme åt sidan. Det är alltid till möjligheten när vi vänder oss. Inte till att någonting är fel. Ja, jag avslutar här. Du får ligga kvar en liten stund med dig själv. Och någon kanske har någon liten fråga att ställa. Hur är utbildningen upplagd? Det börjar med att man går en introduktionskurs som är 12 timmar. Och den är ju upplagd så att det är personlig utveckling i första hand. Sen vill man bli terapeut.
då går man på kurser naturligtvis. Högst 2 kurser på 12 månader, eller är det 3 tror jag till och med på 12 månader. Och det kallas för en intensiv, och intensiven är 7 dagar. Då ber jag att få tacka för mig, och kul att ni kunde komma.